ska man stå och filma så här. Vad är det det för jävla? Och sen så filmar man både fram och tillbaka så man ser den som filmar också. Ja. Att det läggs i liksom som i rutan. Nej, det vill man inte ha. Jo, så här, när det händer bara, no! Bra där. Ta hela. Jajamän. Ja. Spring! Ta rätt nu. Jajamän. Det är bra. Trampa, trampa, trampa. Jajamän. Bra! Ja. Nu då. Sakt, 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 sakt. Tänk nu. Ja. Ja!